Hej och välkommen till ännu en video, unboxing video. Denna gången har jag fått ett paket från cdon.com. Ska vi öppna och titta vad finns det där? Vi ser vad det är för någonting. Fem stycken handkontroller. Här det var en till, ser vi inte. Se vad det är för något. Classic Controller. Det är till Nintendo NES. De är gjorda av Retrobit. Det är ju de som gjorde Retro 3 och Super Retro 3 ju. Det skrivs ut som originalen från 80-talet fast det är lite annat utseende. Två sådana köpte jag. Med det ser ni ju. Med vanlig originalkontakten. Så köpte jag en USB-kontroll också. Som man kan ha till datorn. Och så Super Nintendo-kontroller köpte jag också. 2 stycken och så Retrobit. Med lite andra färger. Jag kan jämföra dem med originalen från 80-talet och 90-talet. 2 stycken köpte jag. Tänkte kan ha med reserver. De originalreserver. Kan visa. Jag har originalkontroller här. Kan visa. Jag ska visa Retrobit också. Bara hitta dem också, ta en stund. Jag hittar dem. Här är de. Här är originalet från 80-talet. Här ser ni ju. Det är olika färger. Knapparna är svarta istället. B och knappar är svarta istället. Och där står Retrobit på den där. Annars är den ganska lik. Eller det är fel ju. Här är den. Annars är den ganska lik ju. Så de är ganska lika. Det är som meningen. Och så Super Nintendo-kontrollen här. Och här är originalet från 90-talet. Också. Här ser ni också. Alla knapparna är svarta på den. Men på originalet är de ju gul, röd, grön och blå. Och istället för Super Nintendo så är det Retrobit istället, men annars är den ganska lik. Annars är den ganska lika tycker jag. Och här är Retrobits egen, som jag fick med till Super Retro 3. Rödsvart istället. Här fräckar. Ja. Det var min lilla video då. NES och Super Nintendo handkontroller. Ja. Ha det gott. Och som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera
Och följ mig på Instagram, Gore Glory. Ha det gott. Hej då.